Upyif Sexton, so Harvey, and rentesat sekermen persen, leyo seir at rentesat sen samtidit har stigit me 50%. Skrikola, so Harvey X percent, ekarme n percent. So for vi, yo, vi kan ta til example. N percent to. Adarat med n percent. Det blir 2, so from n percent till 2%. So har vi förändrings, ano, förändringen är skillnaden 1 dividerat med det gamla priset. Det här har ökat med 100% till exempel. Men om vi tittar på 2% från början, och där har vi med 1%, så har vi 2, 3% då, låt. Då blir det 3%. Så förändringen på den är 1 dividerat med gamla värde blir det 2. Så har vi 0,5. Så har vi 50%. Varför så jag här? Kanske ni hängde inte med här. Kanske så jag därför det är 1,00. Det blir med 100% så får vi 100%. Ökning. Och då ska vi prova en till då 3%. Och där med 1%. Så har vi 4 då. Så förändringen måste vara 1 dividerat med 3. Så har vi cirka 33%. Cirka 33%. Ökning, allting den här ökning. Så det vill säga den passar bara när det är här. Passar bara här. Inget annat. Så om och endast om när ni har gammalt värde 2%, den har ökat 1%, det blir 3% nytt värde, den har ökat med 50%. Annars den ökar med 100%, den ökar med 33%, 25% kanske det nästa kan vi prova. Så om vi har 4% där, och där med 1%, så får vi 5%. Så om vi adderar det med skillnaden mellan dem så har vi en fjärdedel. Så har vi 25% som ni ser redan. Så det stämmer inte för alla påståenden. Det stämmer bara för en. Och när det gamla värdet eller ursprungsvärdet är 2% ökar det med 1% så blir det 50% ökning då.